Nordic Hardwares bevakning av Computex 2018 presenteras i samarbete med MSI. 65 tums gaming-skärm. Är det för stort eller är det helt alldeles underbart? Det här kommer vara en väldigt personlig fråga. Och det här är faktiskt någonting som Asus, en fråga de har ställt sig själva, en fråga Nvidia ställer sig. Och här på Computex så har vi fått chansen att nu igen prova Asus kommande monsterskärm. En BFG Big Format Gaming Display. Den heter Asus ROG Swift PG65. Det här är, för er som har sett de här skärmarna tidigare, ett monster till gamingskärm. 65 tum stor, ni ser här. Helt bananas. 4K-upplösning, HDR-stöd, 1000 nits, 4K vid 120 Hz. Det här är någonting som ingen TV på marknaden kan matcha när det kommer till specifikationer för gaming. Och det här är en upplevelse som måste upplevas. Jag har faktiskt lagt extra tid här under mässan. Jag vet det är ett hårt jobb, men någon måste göra det, att stå och gamea på den här skärmen. Min känsla, för jag tycker det här är skitintressant. Jag är gamer, jag gillar grafik, jag gillar stora skärmar. Är det här för stort eller är det här lagom? Mina första intryck när jag kommer hit var att jag ställde mig, tangentbordet stod här kanske 4-5 decimeter från skärmen. Jag ställde mig en meter ifrån, började gamea Destiny 2. Det var faktiskt för stort för mig i det första läget. För du har så mycket yta, du vänder huvudet. Vid snabba rörelser så blir du nästan lite åksjuk för att det går så snabbt. Och det var även motion blur aktiverat i spelet. Jag testade att stänga av motion blur. Det kändes lite bättre. Sen tog jag bara och flyttade tangentbordet 1-2 decimeter bakåt. Och då flyttade också mig själv bakåt. Så det här avståndet, en dryg meter, då började det faktiskt kännas riktigt bra. För då har du ett avstånd till skärmens storlek som gör att du även vid snabba rörelser faktiskt hänger med. Annars kan hjärnan nästan bli lite överrumplad. Det här är som det mesta en vanlig sak också, så det är möjligt att sitter jag med det här i flera timmar så kommer jag kanske att lära mig att spela ännu närmare en 65-tums skärm. Med det sagt, det här är en mega skärm. Vi har filmat den här nu, faktiskt fått chans att filma den bakifrån också. En ganska stor tv, säger tv, det är en skärm. En fot som givetvis ska få plats på ett skrivbord. Du måste ha ett visst avstånd. Så det här är verkligen ingen skärm. Jag får knappt plats med min 34 tums ultra wide för att mitt skrivbord inte är djupt nog. Ni ser här har vi, jag vet inte, 1,5 meter djupt skrivbord. Det är knappt nog. Så vi diskuterar det här lite, hur ska man installera en sån här monsterskärm hemma? Alternativet är kanske att sätta den på väggen, ha ett skrivbord som är faktiskt en bit ifrån väggen så att du då hamnar på kanske 1-1,5 meters avstånd. Eller att du då faktiskt använder den som en tv och sitter i soffan och så vidare. Men då tappar du lite det här med att det faktiskt är en gamingskärm, skulle jag vilja säga. Och det är en stor skillnad att vara på 1,5 meter och 3 meter, det kan jag garantera dig. Det är det som gör att du får den här PC-känslan. Och det måste jag säga, Nvidia, vi har pratat med Asus här. De säger att prestandamässigt så är man mer eller mindre där nu. Jag har stått och spelat här nu, alltså 4K 120 Hz med G-Sync. My god, det är grymt flyt, det är imponerande hur man kan få så bra prestanda i det här. Och nu är givetvis en vettig dator som driver det här. Men det ser riktigt bra ut, det flyter på jäkligt bra och den har väldigt låg inputläge och latens, vilket ju är extremt viktigt för en gamingskärm och som ofta är svårare på en TV. Den stora frågan också är ju, när kommer man ha möjlighet att köpa den här? Vad kommer det kosta? Prislappen, det vet vi inte än. Jag har stått och försökt få ur information ur Asus, men helt ärligt så tror jag faktiskt att man själva har bestämt det här. Jag ville jämföra lite med tv-apparater. Man sa det att det här är en skärm, specifikationerna är värre, högre. Det finns en integrerad Nvidia Shield. Prislappen kommer bli hög, så att jag skulle kunna tänka mig 40-50 000 säkert för en 65-tummare. Men det här är bara siffror som jag har dragit ur luften. Det kommer bli dyrt och det är värt att ha i åtanke. När det kommer till lanseringen, förhoppningsvis i slutet av året, annars i början av nästa år. Och det som enligt Asus är problemet, eller det man försöker lösa nu, det är att få allt att fungera med Nvidia Shield, all den här integreringen.
Det här har inte gjorts förr. Det här är första gången man gör en gamingskärm på 65 tum. Och speciellt där man trycker in all den här tekniken. Och det är det som är utmaningen i det här läget. Vad tycker ni? Jag vill höra er åsikt. Skulle ni kunna tänka er att stå så här nära en 65-tums skärm och gamea dagarna i ända? Eller vill ni kunna sitta vid ett skrivbord? Vill ni sitta i en soffa? Nej, jag vet inte. Jag börjar bli lite småkär faktiskt. Men jag har ingen aning om hur min sambo skulle ta emot att jag sitter en 65-tums skärm i datorrummet. Men det är nästa strid. Sen ska vi först ha råd till skiten också. Nu ska jag gamea så kan ni hitta på något annat. Kul att du följer vår bevakning här från Computex 2018 i Taipei. Om du tycker att vi gör bra saker, ge oss gärna en tumme upp eller skriv någonting i kommentarerna. Tycker att vi kunde göra saker bättre, låt oss veta det här så ska vi göra det bättre till nästa gång. Ni följer oss på nordicari.se, YouTube, Instagram och Facebook. Hoppas ni har mycket nöje. Vi ses!